här är och har varit en stämning som sällan förr när ett svenskt landslag visat upp sig. Den blågula hejaklacken har växt till sig i volym på alla möjliga sätt i takt med de svenska framgångarna. Och det här är det svenska lag som ställer upp denna gång. Mats Olsson i målet, Thomas Svensson reservmålvakt, nummer 3 Magnus Islander, 4 Johan Eklund som kanske får en specialuppgift idag, nummer 5 Ola Lindgren, nummer 6 Per Karlén, 7 Erik Hajas, 8 Magnus Kato, 9 lagkaptenen straffskytten Björn Gilsén, 10 Pierre Thorsson, 13 Staffan Olsson och 14 Magnus Andersson. Jag ser det en bild av hedersläktaren här i Kostås. Sovjet ställer upp med följande lag. I mål nummer 1 Andrei Lavrov, reservmålvakt Kostås. 2 kanonskytten Torskin, 2 i skytteligan just nu men han kan mycket väl vinna den. 4 Chepkin. 5 Karsakevich, kontringsspelaren. Nummer 6 Nesterov, linjespelaren. Nummer 7 Sviridenko, som haltade svårt igår men som ändå spelar idag. Nummer 8 Gupin, 9 Chumentsev, 11 Jakimovic, 13 en annan distansskytt Atavin och 17 Charovaro. En härlig stämning. Sverige och svenskarna har säkert tagit någon sorts rekord i strål, skräm, jubel och vad ni vill i den vägen. Om pragborna till äventyr inte kände till att Sverige är i VM-final så vet om det nu. Den svenska truppen har dragit fram över Svedenbrygge i riktning mot Sportoven i Halla. Då känner ni igen hallen, så beror det kanske på att ni sätter i Kronor och spelar hockey-VM här. Det är samma hall som nu används till handbollsspelet. Sverige har startat matchen. Hallen kokar av spänning och förväntan inför vad som komma skall. Sovjets storfavorit Claes, Sveriges mäste landslagsman Claes Hellgren vid min sida. Stämningen är absolut på topp och Sverige, det känns inte som om Sverige ska vara chanslös. Nej, jag tycker det. Vi har ju sett en del matcher innan här och sett att våran grupp trots allt har varit väldigt stark och man går in med goda förhoppningar om att man ger Sovjet en god match. Det enda som man kan säga att statistiskt så är Sverige lite bättre, Sovjet lite bättre. Men det är inte statistiken som avgör den här matchen. Per Karlén kanske kan göra det. Underbar inspelning från Staffan Olsson här till Per Karlén. Helt fri på linjen, 1-0 till Sverige. Och det är viktigt att vi är med redan från början. Sovjet får inte springa ifrån. Torskin. Fantastiskt fint skott. Och det är 1-1. Det där är alltså skyttekungen. Hans 42:a mål i turneringen. Torskin är den spelare som vi har, jag tror de svenska spelarna också har störst respekt för. Och man har i taktiken inför matchen pratat om att man ska låta Johan Eklund ta hand om Torskin. Och vi får se vad som händer. Han börjar som vanligt i sitt 6-0, det vill säga på linje. För att se om han klarar det bra. Staffan Olsson igen kommer runt, letar efter Karlén, får frikast. Och Magnus Wislander haltar. Wislander haltar redan från start här, ja. Han sa ju i tv-intervjun häromdagen att han har ont i foten, ont i hälsenan. Och han har ju också varit väldigt hårt belastad under turneringen. Wislander får inte bli skadad. Han måste kunna genomföra den här matchen. Annars är Sverige är nog tämligen chanslöst. Det finns ingen som kan ersätta Magnus. Ola Lindgren. Första målvaktsräddningen. Lavrov. Vi ser hur snabbt Sovjet går till anfall. Fin täckning av just Ola Lindgren. Bra taget av Hajas. Och det är svensk boll. Gott av Karsakevich. Och nyckeln till en jämn match är definitivt att vi ser till att inte Sovjet får för mycket kontringar. Staffan Olsson igen och det blir hållen boll. Det blir Sovjetanfall och det blir 2-1. Sverige är bra på kontringar men det här är världens bästa land när det gäller kontringshandboll. Nesterov, måltid. Chumentsev ligger långt ut i det sovjetiska försvarsspelet och irriterar
Ja, man spelar en så kallad indian och det är ett vanligt spel från Sovjets sida. Man vill helt enkelt styra in svenskarna att skjuta över de långa mittförsvararna. Lindgren, Wislander, Olsson. Kantavslutning, bra räddning igen av Lavrov. Det var Karlén som gick runt ute på kanten. Sovjetisk liga. Bra läge för Karlén, men också en mycket bra räddning igen av den här Andrei Lavrov som har varit en av turneringens bästa målvakter. Fullt i klass med de svenska och då förstår ni själv. Tjumentsev. Nytt sovjetisk frikast. Staffan Olsson får en tillsägelse. Pushkin här ute till höger. Atadin på andra sidan. Några riktiga fyrtorn. Och det är ovanligt rörliga fyrtorn. Fint spelat. Och det är 3-1. Mats Olsson har lite otur. Ja, det är ju, han är ju där helt enkelt. Och de här räddningarna är vi vana just att se att han plockar ner bollen som en basketspelare täcker. Han är helt klart där. Tjumentsev har lite tur. Och Sovjet går ifrån till 3-1. Och det som jag sa här i inledningen att Sovjet får inte springa ifrån. Det är som ishockey ungefär. Vi måste hålla jämna steg för att få dem att fundera. Alldeles riktigt. Det som är lite orolig inför den här matchen är ju att hur ska vårt skytte fungera? Ska vi klara av att göra distansmål? Gör vi det så är vi definitivt med i matchen. Wislander från kanten. Och det är strålande bra gjort. Och han haltar svårt. Ja, det här ser ju inte lovande ut. Även om han gör det här mycket fint. Så har han svåra smärtor, Magnus Wislander. Magnus Wislander är helt klart skadad. Svensk boll. Och Lavrov, fin dubbelräddning. Fina svenska möjligheter igen. Hajas och Lindgren. De stora stjärnorna i ryska laget, Atavin och Tuchkin. Mötte för övrigt vårat bästa U-lag genom tiderna 1985 och det är samma lag egentligen som möts igen och då fick Sverige stryk med 4 mål så att det är väl den normala skillnaden här. Pushkin sätter fart som man ofta gör, skapar läge för sin rappa vänsterhand. Han är alltså på jakt efter att vinna skytteligan här i A-gruppen. Kim Sydkorea har 50 mål. Tuchkin har 42. 43. Oj, oj. Ja, nu får nog Sverige försöka lägga ut Johan Eklund redan nu på honom. Ja, det där är ett underbart skott. Ja, det hjälper inte att man vet var det kommer utan här gäller det ju. Det är för hårt helt enkelt. Alexander Tuchkin 4-2. Sverige var ju på gång där att göra 3 lika och Sverige är fortfarande med i matchen i allra högsta grad. Det gäller att hålla det här avståndet i varje fall, att inte släppa iväg Sovjet längre. Staffan Olsson. Svenskarna kommer inte till från distans och det har ju varit problemet under hela det här spelåret. Nu måste det komma skott snart. Thorsson, ja, han snappar upp bollen. Ja, det är ett för långt svenskt anfall utan egentligen spets. Och då blåser domarna av. Så är det den internationella handbollen numera. Tuchkin. Och där täcker svenskarna bra. Det svenska försvarsspelet har ju varit nyckeln till de svenska framgångarna. Och det måste fortsätta fungera just på det här sättet. Ja, helt klart. Och det svenska försvarsspelet är mycket stabilt. Det som kan hända är ju då att man får lite problem med att de här skyttarna kan skjuta trots att man ligger kvar och hjälper och täcker. Atavin. Tuchkin igen. Tjumentsev, Tuchkin. De arbetar sig till nytt läge och han skjuter ju väldigt gärna som vi ser och ofta och mycket bra. Stänga Johan Johansson, svenske förbundskaptenen.
en av de mest intresserade åskådarna här förstås, i Sportoni Alla. Där har Mats Olsson otur igen, Atavi, 5-2. Och två utav de där målen har Mats Olsson med lite tur kunnat stoppa. Men det här studsar via Mats in i mål. Vilket oslut i öppningen. Och det var, vi pratade ju inför matchen att vi vill gärna att de svenska målvakterna är minst i klass när de ryska, helst bättre, för att vi ska kunna komma in och få våra fina kontringar. Än så länge är ju Lavrov bästa målvakt på plan. Och Benga Johan sätter in Björn Jensen. Han tycker väl att det har varit lite problem med just skyttet. Vi måste utnyttja utrymmet bakom Szymanski här och försöka komma in bakom nummer 9. Och det är som Staffan och Kalén försökte där. Det sovjetiska försvaret följde med väldigt fint. Gilsen istället för Ola Lindgren nu, alltså nummer 9 där. Lagkaptenen som har gjort ännu en mycket bra VM-turnering. Hans tredje. Här kommer han. Och han spelar perfekt till Kalén. Det är det gamla tandemparet och det blir straffkast. Och då är det Gilsen som ska kliva fram. Gilsen som hade bekymmer senast mot Rumänien för första gången i turneringen med sina straffkast. Nu gäller det att han gör mål här per omgående. Ja, det är bra. Det var ingen dålig fart på det skottet som gör. 3-5. Och vi har spelat i snart 10 minuter av matchen. 3-5. På Rumänien kan ni veta att Rumänien har tagit bronsmedaljerna. Klar seger mot Jugoslavien här alldeles nyss med 27-21. Tutskin, Antavin. Bra match, det behöver de räddningarna. Han tycker ju om distanskort, så egentligen ska han ju inte ha någonting emot att Atavin och Tutskin drar på där utifrån. Nej, det är sant. Han brukar ha det ganska lätt för det. Svenskarna har problem med anfallsspelet. Ja, det har vi haft här de första 10 minuterna. Det har inte stämt riktigt. Tutskin. Staffan Olsson försöker hitta Karlén igen. Karlén som hittills i matchen egentligen är vårt enda anfallsvapen. Och det är naturligtvis för lite. Någon annan måste träda fram och lyckas. Lättare sagt än nu. Skottet är lite för snällt från Wislander. Ja, det är inte Wislander som ska skjuta egentligen här, som man ville hellre på Staffan Olsson och Björn Gilsén till skottläge, men då måste man röra sig mera från kanterna, försöka utnyttja utrummet bakom den så kallade indianen. Där har vi läget. Gilsén tas ner hårt och det är den första varningen. Tjomente. Och Gilsén pratar på ryska, undrar vad han sa. Problem. Ännu en gång så har svenskarna stora problem att överhuvudtaget komma till någon avslutning. Och det är ett fantastiskt fint försvarsspel av det ryska laget. Wislander tar det läget och tar det väldigt fint och det blir straffkast. Och det ska vi vara tacksamma för. Bra gjort av Wislander. Och domarna upptäcker att en sovjetisk försvarare täcker innanför målgårdslinjen. Och drills igen mot Lavrov igen. Hoppas de skaffar sig ett ordentligt övertag här i Hiltén. Nej! Det var räddningen av den ryske målvakten Andrei Lavrov. Genomskådade den lobben. Lobbarna har annars fungerat perfekt hittills i turneringen, ända till Lavrov kom i vägen. Fortfarande 3-5. Tjomense. Och det är stolpe in igen. Det är ryska ligan så spelar man 45 sekunders anfall, så att vi kan räkna med att det är ganska snabbt man kommer till avslut i
det ryska laget. Och det ser man ju på tempot som de håller. Vill heller inte fastna. Ja, ingen risk att de råkar ut för några avblåsningar för passivt spel. Ja, det är väldigt sällan. Nu har vi fått in Magnus Paso. Islander går på genombrott igen. Hilsén, Staffan Olsson, där kommer skottet och där är Lavrov igen. Lavrov har startat storartat. Och det båda ju inte gått. 6-3 till Sovjet. Stutskin, 7-3. Oj, oj, det är ju otroligt skott. Med bakvikt så slänger jag den inte. Och nu förstår ni varför det där är skyttekungen. Ja, nu måste nog svenskarna gå ut och ta bort Stutskin här. Ja, man... Och gör i ordning Magnus Andersson ser jag på bänken här. Och Thomas Svensson börjar väl också röra på sig lite. Ja, andre målvakten Thomas Svensson. Ja, Mats Olsson har inte fått någon lycklig start. Han har varit där på bollarna men inte kunnat hindra dem från att gå i mål särskilt ofta. Ja, det handlar ju lite om tur och otur också. Om det som numera i idrottssammanhang brukar kallas för flyt och oflyt. Något riktigt flyt har ju Mats Olsson inte fått. Inte de svenska skyttarna heller. Lavrov däremot har kommit in i matchen på ett fantastiskt sätt. Gilsén igen. Och det är 4 mål ledning för Sovjet. Precis det här som inte fick hända. Att Sovjet går ifrån redan i starten. Vi har spelat halva den första halvleken. Bra räddning av Mats Olsson. Och det där har vi inte råd med. Svenskarnas anfallsspel har gått i baklås helt enkelt. Och ni märker också att tidigare när Mats Olsson har gjort de här räddningarna så har Sverige kunnat starta halvkontringar. Men nu när vi försöker kontra så är hela det sovjetiska laget redan på plats i försvaret. Ja, det är väldigt svårt att komma till då. Men de har ju också kartlagt Sverige och vet att vi är bra på kontra. Atavin, Tutskin. Karlén ute och visar att han inte tänker släppa fram någon i onödan. Och så blir han varnad. Per Karlén. Vår bete i det svenska försvars- och anfallsspel. Bra av Karlén ute på Atavin. Tutskin, Atavin. Tutskin, nu måste de skjuta, ja. Svenskarna spelade bra försvarsspel och tvingade fram det skottet. Så kommer den här kontringen kanske ändå. Med Karlén och med mål. Härligt. 4-7, Per Karlén. Som är Sveriges främste målskytt i den här turneringen. Det där var hans 30:e mål. Vi måste väl också säga att Per Karlén totalt sett kanske är den främste spelaren i det här svenska laget också. Jämtades med målvakterna och Magnus Wislander. Ja. Tutskin och Atavin, stort ansvar. Svenskarna backar ju ner och ser till att inga andra kommer till. Och Tutskin skjuter igen. Ja, det ska vara tacksamma för att han tar ett lite dåligt läge. Och Tutskin är där och blir utvisad 2 minuter ja. För att han slipper till en sen. Ja, han tog Karlén där i uppspelet. En lång blick från Karlén ut mot bänken och den utvisade Tutskin. Ja, den blicken var inte att leka med. Men nu har vi chansen att komma in i matchen igen. Och väldigt viktigt att vi kan spela ett bra utvisningsspel här nu. Det är vad vi sätter igång för kombination. Kan du se det redan nu? Ja, vi brukar spela på det viset att man växlar upp en spelare och sen försöker man nå Karlén på linjen. Vi ser hur det går till här nu. Islander. Och där kommer den. Ja, Karlén hade jätteläge. Men dessvärre vågade Lindgren inte lägga in bollen. Och så blir det alltså en sovjetisk kontring istället. Ja, det är korrekt då. Korrekt då. Sovjetisk spelaren går rakt in i den svenska buren. Staffan Olsson, jätteläge. Och den sitter där. Vilket mål. Mm.
Och här kommer kontringarna vi längtade efter. Och vi är inne i matchen igen. 5-7. 18 minuter har vi spelat. Kan vi plocka in ett mål till? Atavin, Tutskin alltså fortfarande utvisad. Atavin är den som får ta avslutningarna nu. Ja, det kommer en avslutning från linjen för första gången. Tvåmålsskytt, Nesterov. Ja, det är starkt gjort av honom. Men det är ju inte lätt att hålla en kille som väger 110 kilo och 205 lång. Ofta när man ser det på tv så här så ser man inte riktigt hur stora de här killarna är. Man träffar dem vid sidan om. Tre målsledning igen alltså för Sovjet. Nu kan Len fri. En gång till. Och Lavrov en gång till. Spelar bättre och bättre. Och det ser lovande ut. Och svenskarna har skapat chanser här på slutet. Thorsson till exempel, det måste bli straffkast. Kan bli utvisning. Ja. Ja, det blir det. Det är Kasakiewicz som åker ut. Nu har vi ännu ett sånt här läge där det är väldigt, väldigt viktigt att vi får kontakt igen med ryssarna. Kan få dem lite nervösa. Trots missen senast, Gilsén naturligtvis straffskjut fortfarande. Sex till Sovjet. Björn Gilsén. Perfekt. Rakt upp till nätaket. Och det finns ju en del som ser väldigt lovande ut här. Mats Olsson som har spelat upp sig. Det svenska försvarsspelet som är tätt och bra fortfarande. Och vi har kommit till med ett par kontringar här på slutet som har sett lovande ut också. Så vem vet vad som kan hända här? 10 minuter kvar av den första halvleken. Mats Olsson igen. Se upp här nu, det är inte för ivriga. Pierre Thorsson. Jajamensan. 8-7. VM-debutant från Saab i Linköping som har gjort en mycket fin VM-turnering. Ja, det har ju alla de svenska spelarna gjort. Ja, absolut. Och det är alltså 8-7. Och högintressant. Atavin. Svensk mål igen, nej. Kunde ha blivit det, såg ut som stegfel på Atavin. Tutskin. Atavin, svensk försvarsspel av allra högsta klass. Och för första gången ser man lite stress i det sovjetiska anfallsspelet. Ja, de spelar ju med en man mindre så att det är inte så konstigt. Mats Olsson är i vägen, men det blir straffkast ändå. Ja. Den jättelike linjespereraren Nesterov bara vänder sig om. Han är ju... Ja, det är ju lite tveksamt, eller hur? Ja, jag tycker det. Det är svenska spelare emellan. Och han får iväg skottet bra. Frikast hade jag kunnat gå med på. Och nu är det Tutskin. Nu kan den här Tutskin ta den här. Då är det viktigt. 9-7, Tutskin. Hans fjärde mål i matchen. Skjutit 9 skott och gjort 4 mål. 50%, och det är klart godkänt för en distansskytt. Han har legat på 50% genom hela turneringen. Ja, det kan man säga. Klarar man det så håller man mycket god klass. Magnus Andersson inne för att hålla bollen igång. Spelet. Och även överraskande avstämda skott mot de långa ryssarna i mitten där. Staffan Olsson hårt, väldigt hårt tagen. Ja. Av den jättelike Nesterov.
Det är faktiskt så att Staffan och Kalén ser ut som smågrabbar när de går in och ställer sig bredvid den där sexan efter dem. Ja, och ändå de 2 meter. Ja. Bänk och är lite irriterad på bänken att de inte får svenskarna avlåta. Staffan Olsson, det behöver vi. Och ni märker alltså att Magnus Wislander vilar på bänken. Han har ont i foten och Magnus Andersson har gått in och avlastat honom för ett ögonblick alltså. Ja, nu tänker Magnus Wislander ta bollen vid avkastet helt säkert. Kan man inte klara det? Nu kommer han. Här kommer Wislander. Ja, det gick inte. Turtskin och Kalén. Ja, bra av Kalén. De har en liten intern match där, Turtskin och Kalén. Ställningen alltså 9-8 till Sovjet. Karakteristiskt för det ryska spelet är just att de kommer in med sina kanter i mitten. Och sällan gör kantmål. Staffan Olsson till Karlén. 9 lika. Underbart. Per Karlén. Hans tredje mål i matchen och Sverige i kapp. 6 minuter kvar av den första halvleken. Och nu är de lite skakade. Turtskin skjuter igen. Staffan Olsson. Lindgren försökte hitta Karlén, gick inte. Och så har vi kontringen som är bred på posten, men svenskarna är där. Och Staffan Olsson klarar med en benparad. Ja, nu är Sverige på gång här. Det var precis den här situationen vi ville ha mot ryssarna. Få dem lite nervösa och stressade och låt dem inte spela ut. Och som tidigare turneringen så är det en fantastisk svensk försvarsinsats som har gjort att vi har kunnat gå i kamp. Svensk boll. Offensiv foul. Wislander, Staffan Olsson i full fart. Och så försökte han hitta Thorsson. Men det blev tyvärr en miss igen. Snabbt uppspel av Sovjet. Och 10-9. Här går det undan. Jakimovic. Gör sitt första mål i finalmatchen. Men han är ingen ovan målskytt. Det är hans 14:e mål i turneringen. Där ute spelar normalt sett en spelare som har haft den 8% i det ryska laget Gåpin. Nummer 8, Valeri Gåpin. Magnus Andersson in igen. Wislander vilar. Lindgren. Och mål. Åh, vad skönt. Ola Lindgren behöver det där och Sverige behöver det där. 10 lika. Ola Lindgren har ju det där skottet. Ja, skjuter mycket bra. Han utnyttjade kanske för sällan. Har inte det där riktiga självförtroendet i riktiga lägen. Där kom Wislander och försökte tjuva bollen igen och det var det nära. 4 minuter kvar av första halvlek. 10 lika i VM-finalen. Turtskin kommer inte till. Jo, det gör han ändå. Och stolpe in igen. Vilken skjut. 5 mål har han gjort. Vi har inte riktigt de här marginalerna på vår sida, tycker jag. Vi är mycket nära att Mats Olsson tar det. Ja, det har varit lite för mycket stolpe in för att vi ska vara helt nöjda. Och Wislander vilar sig i anfallsspelet. Ja, det är ju ett litet memento för han har ju varit motorn och även ofta avslutar den i anfallsspelet. Man använder sig då av Magnus Andersson och Ola Lindgren som ett droppblock på 9 meter. Kanske kan man komma till lite mera då. Magnus får frikast.
3 minuter kvar av första halvlek. 11-10 till Sovjet. Karlén. Och Tjepkin fick den. Mellut av Karlén. Tjepkin som alltså spelar försvarsspel. Det som Wittlander också gör numera enbart. Gåpin som vi talade om nu. Och Mats Olsson är faktiskt på den där bollen också, men lyckas inte stoppa den. Haja som inte har kommit till alls i matchen än så länge. Wittlander spelar anfallsspel igen. Torsson tappar bollen. Och nu får det inte bli 13-10 också. Det är 2 minuter kvar utav halvleken. Jesperschenko klappar om Jakimovic. Jakimovic som kommer in i spelet alltså. När försvarsspelaren Tjepkin. Innanför linjen. Och vi vill ha 12-11 här. Vi får svensk frikast och det ska vi vara tacksamma för i den situationen. Med 1 minut och 15 sekunder kvar av den första halvleken och 12-10 till Sovjet. Kolossalt viktig minut den här. Wittlander lyckas inte med sina skott. Lyckas Sovjet med sin kontring. Det är starkt av Sverige att bryta den kontringen. Sovjet brukar komma till avslutning 99 gånger av 100 nästan. När de går till kontring på det där viset. Ja, det var lite otaktiskt av Magnus Wittlander att skjuta när vi hade 1 minut kvar på halvleken. Det är kanske bättre till och med att hålla den så att man ändå har den här kontakten inför andra halvlek. Ja, den får vi ändå. Det får vi ändå, ja. Det var inte särskilt taktiskt av de ryska spelarna heller. 25 sekunder kvar. Och som sagt, ett mål är guld värt, höll jag på att säga. Men det är det ju inte. Ja, det är inte förrän om en halvtimme. Ja, det är härligt. Lindgren. Wittlander med igen. Ger allt alltså i den här VM-finalen trots skadan. 5 sekunder kvar. Staffan Olsson. Straff. Och straffkast. Perfekt. Ja. Det är det sista som händer i den första halvleken. Det att Sverige får straff. Och Björn Nilsén stegar in. Lavrov står kvar och väntar. Och spelarna är på väg ut till omklädningsrummet. Det är egentligen bara Lavrov och Nilsén som har någonting att göra längre. Underbart. Iskallt. Nilsén som alltid nästan gör en skottfint innan han skjuter. Total lurar, grundlurar Lavrov den här gången genom att bara släppa bollen. Och så är Sverige med i matchen på riktigt allvar igen. Det är bara 12-11 till Sovjet. Och ändå har inte Sveriges spel fungerat. Ja, jag ser det faktiskt som att Sverige nu har gjort en av sina absolut bästa halvlekar. Inte bara den här turneringen utan överhuvudtaget. Man har haft marginala mot sig och ändå så ligger man under med bara ett mål. Det luktar en liten chans för svenskarna här nu. För nu blir ryssarna nervösa inför andra halvlek. Vad tycker ni är mig? Jag lämnar tillbaka ord och bild till Arne Hegerfors. Vi har spelat 10 sekunder av den andra halvleken. Sovjet i anfall. Vi får som vanligt upp Petuskin som gör mål omedelbart. 13-11 till Sovjet. Petuskin igen. Och vi har ju ingen skytt som är i närheten av hans kapacitet i det svenska laget. Sovjet som sedan ett par år tillbaka i världens i särklass bästa handbollsnation, men det vet de flesta av er redan.
dokumenterat genom motsvariga turneringssegrar i slutet av 80-talet med OS-segern i Seoul som den främsta. Där var de ju helt överlägsna. Och nu kan de springa ifrån här igen i inledningen av den andra halvleken. Svensk skabbel i anfallsspelet på nytt. Tatavin och Tutskin har kommit in från bänken. Han spelar bara anfallsspel, Alexander Tutskin, som är 6 mål i matchen. Tatavin kommer upp. Olsson kommer ner. Och så får han straffkast. Aj, aj, aj. Det är de där marginalerna vi måste ha med oss. När Olsson gör räddningen så är det en svensk som ska fånga bollen och inte en sovjetrus. Men andra sidan måste Erik Hajas tjuva på kontren och det var precis där som bollen gick ut. Tutskin. Då har han gjort mer än hälften. Ja, han har gjort hälften av de sovjetiska målen. Han har gjort 7 av 14 nämligen. Och nu leder Sovjet med 3 mål marginal på nytt. Staffan Olsson, han kan han också. Staffan har alltså gjort mål på 3 av 4 skott och det är ju det absolut bästa resultat vi sett ifrån Staffan. Den är proffslirare från Västtyskland. Hüttenberg spelar för övrigt. Ja, en division 2-klubb där i Västtyskland. Det är det vänsterhänta som har varit bra. Kumentsev. Tutskin som skjuter rena vilda västen. Ja, man kan säga att Sovjet är lika Korea, men de är mycket, mycket bättre. 10 cm längre. Korea som ju också har oerhört bråttom fram till avslutning i varje anfall. Och det är publikvänligt och det är kul att se. Den här bollen fick han inte ta igen. Då hade det blivit dubbelstutt. Istället tar svenskarna den. Ola Lindgren. Magnus Wislander. Kan Magnus komma igång här i den andra halvleken? Eller är han för hemma då sin skada? Här kommer han. Så talar man med varandra om vilken kombination man ska använda den här gången. För att om möjligt få Karlén fri på linjen. Lindgren skjuter under anskott. Wislander fångar bollen. Nej. Och varför fick han inte göra det? Ja, det kan jag inte förstå heller. Han går ju upp perfekt mellan sovjetspelarna och tar ner bollen. Och blir avblåst. Ja, det är ofattbart. Och den svenska bänken reagerar ju mycket riktigt. Men domarna måste ju också få göra fel. Men det där var klart konstigt. Ja, jag såg ingen anledning till avblåsningen. Den slår igen. Och så kommer Hajas där ute. Och missar igen. Ja, det hade Lavrov läst. Och Erik skjuter i vanliga fall. Aj, aj, aj. Ja, det är konstigt. Hajas igen. Har Karlén med sig, får bollen själv på nytt och nu får han byta hörn. Skjuter mellan benen. Bra Hajas, snabb revansch. Och där väntar han ju väldigt länge innan han avslutar. Väntar till Lavrov har gjort sin rörelse. Och det är perfekt. Sverige hänger envis med i matchen. Sovjet har ledningen hela tiden. Det är bara 1 mål marginal på nytt. Tjomentsev. Och där är Staffan Olsson väldigt bollsäker och fin. Han tar bollen nästan där på stoppen. Tutskin, Tatavin. Tutskin igen, blir de avblåsta snart? Ja, det är väl på gång. Kasakevic kommer inte fram. Får frikast förstås. Men han fälls över ända av Pierre Thorsson. Bra svensk försvarsspel igen. Ja, vi ska ge en stor eloge till Staffan Olsson som bakåt har lyckats ta bort storskytten Tatavin. Tatavin där. Och Staffan Olsson perfekt upp igen. Och Tatavin blir avblåst. 13-14. Svensk boll. Staffan Olsson. Ja, det är mål, det är mål. 14 lika. Staffan Olsson igen.
finalens spelare så långt i det svenska laget. Underbar viljeaktion här. Han avslutar trots att två sovjetspelare hänger på honom. Ja, det är underbart, Arne, detta. Sverige är alltså med i VM-finalen i en sport som spelas i 140 länder. Och sovjetspelarna nervösa, ser ni det? Tutskin. Wiklander och Karlén. Karlén visar hur Tutskin ser ut. Tutskin igen. Och det är Mats Olsson, kanonräddning. Vilken reflex! Ska Sverige ta ledningen? Det är Staffan Olsson igen. Och det är väldigt nära. Känner ni hur hallen kokar här? Fortson i hallen. Wiklander frikast. Wiklander som kutspanar så fräckt och ofta effektivt. Det där frikastet kunde sovjetspelarna. Staffan Olsson hårt tagen igen. Kommer avslutningen den här gången. Dessvärre Wiklander som inte kommer upp. Och så kommer kontringen. Mats Olsson stiger fram som en riktig matchvinnare här. Och där är Hajas. Och där är mål. Sverige tar ledningen. 15-14, Erik Hajas. Tack vare Mats Olssons kanonräddning på nytt. Och vad skönt att Hajas kommer med, som inte syntes i den första halvleken. Och Mats Olsson har gjort 15 räddningar redan i matchen. Och vi har snart spelat 10 minuter av den andra halvleken. Tutskin. Och det går inte. Det är 15 lika. Det är en fin avslutning av Tepkin. Som plötsligt var fri där inne på linjen. Som inte har deltagit i anfallsspelet tidigare. 15 lika. Vilken rysare. 8 minuter har gått av första halvlek. Andra halvlek, förlåt. Och nu lyckas också Magnus Wiklander. Och det behövs. Hans andra mål i matchen. Det är så fint att ta sig igenom helt på egen hand. Och så smart han lägger in bollen. När målvakten har gjort sin rörelse, då skjuter Magnus. Staffan Olsson. Och sen boll igen. Och sen ledning 16-15. Tänk om det kunde bli 17-15. Nej. Pierre Thorsson. Lika nervös som alla vi andra. Kasakevic, vilken fart. Och rakt igenom det svenska försvaret. Ingen svensk upptäckte honom. Ingen trodde att han skulle göra så. Och det är 16 lika. Svenskarna hittat rätt. Bakom Lavrov många, många gånger. Lavrov inte alls är lyft från den första halvleken. Ja, framförallt har svenskarna fått till sitt distansskytt. Och när det fungerar, då kan allting hända i matchen. Tutskin. Nu har de bråttom. Ja, de är stressade nu, ryssarna. Tutskin igen.
Och han bara skjuter rakt in i det svenska försvaret. Carlén. En verklig bjäste. Och andra målvakt Kristlander räddas. Jakimovic in istället för Atavin som inte har lyckats. Jakimovic där. Och det är avblåst. Och sovjetiskt frikast. Jakimovic igen in på linjen. Straffkast. Åh oh, nej. Mats Olsson hade täppt till lockan som mästare och var skjutit i under honom och han skjuter alltså utanför. Turchkin fram på straffen igen. Turchkin som har gjort 7 mål i matchen. Där gör han sitt 8:e. 17 lika. 18 minuter kvar att spela. Staffan Olsson har tagit, men det blir lite sura på varandra. Han höll i lite väl länge. Ja. Staffan som är oerhört tänd här nu. Magnus Wislander som springer så rätt, så ofta. 18-17. Och där har han ju bra hjälp av Carlén som ställer sig i vägen för sovjetiska försvarare, en så kallad spärr. Den ledning igen. Och titta här, Carlén, hinner du förbi? Ja, du måste få straff. Ja, det går han. Per Carlén, vilken viljeinsats. Han är ingen vindpunkt precis. Men han med bollen så håller han undan. Ja, det är ju så härligt. Vilken match vi ser här. Vilken match. Gilsen travar in på arenan igen. Tänker sparka sig på hälen. Och sedan klippa till. Sovjet byter målvakt. Och in kommer Kostov. Igor Kostov. Bara på straffen. Ja, det kan väl vara läge för ett ryskt målvaktsbyte också. Han ja, det lite. Har inte varit så lik i den andra halvlek. 18-17. Den gesten talar om att nu är det 19-17. Björn Hylsén, iskall. Precis under ribban i krysset. Sovjet fick en man utvisad också vid tillfället. Jakimovic utvisad när han drog omkull Carlén. Som tar bollen igen, men det är frikast. 19-17 till Sverige mot Sovjet i VM-finalen. Kustin! Oj, oj, oj. Åtta. Turchkin, 9:e mål. Vilken smäll. 19-18. Jakimovic har utvisad. Sverige har chansen här att försöka spela upp för Carlén på linjen. Och det där gick ju vägen, det såg farligt ut. Ja. Det var inte riktigt meningen. Nej, det var nog meningen till Carlén. Ja. Det gick ut till Hajas istället. Lindgren, Wislander. Aj! Sovjet har mycket riktigt bytt målvakt. Wislander hade målvakten borta där. Det var ju synd att han inte fick den innanför stolparna. Och Bengan uppmanar på sina killar. Han står och hoppar, vår förbundskapten vid sidan av den svenska bänken och säger att håll igång fötterna i försvarsarbetet. Fortsätt så här. Och Sovjet är inte över så populär som ni hör. Publiken visslar när Sovjet håller bollen igång utanför det svenska försvaret. Kumentev. Och nu söker de frikast. Och får frikast med en man utvisad fortfarande. Men han är på väg in igen.
Och det är ju rätt utav Bengan att ta bort kusken här med Erik. Det ena frikastet avlöser det andra. Gå tillbaka nu, säger Bengt Johansson, för nu är Sovjet fulltaligt när som helst. Kom är det nu. Atavin. Kuskin. Det blir det under det skjutet. Mats Olsson är där med högerhanden. 15 minuter kvar av finalen. Svensk ledning. Karin får ingenting. Varken mål, frikast eller straff. Och det var lite mjukt av domarna. Frikast? Ja, de är frikast, ja. Ja, det ska de ju ha minst. Ja. Det var nästan utvisning där. Vilket målvaktsspel vi har fått rätt av Mats Olsson. Att komma igen efter en ganska så tuff inledning. Charovaro var det som välte som kurs. Så kommer Tutskin in igen. Jomente. De försöker spela upp för Tutskin. Svenska försvaret kolossalt tid med. Frikast, det är okej. Atavin, kommer han upp? Ja, han spelar in. Det är den där gästen där inne på linjen efter dem. Nu är det ryska anfallsspelet som har gått lite baklås. Man är lite för ensidig att spela upp för Tutskin. Där är en Tutskin. Karlén hänger på honom. Stolpe, stolpe ut. Det som var stolpe in i första halvlek. Hoppsan. Wittlander. Nu lurar han målvakten och placerar in bollen innanför stolpen. Wittlander iskallt och hur skickligt som helst. Det finns ingen som väntar ut målvakterna på det där sättet. Och det finns ingen som är så bra just när det gäller som Magnus Wittlander. 2018. Sverige leder med 2 mål. 13 minuter kvar av matchen. Det är lite för mycket kanske. Ja, det gör ingenting. Smart gjort av Staffan Olsson. De tog kroppskontakt sedan han flyttade på sig. Och skottet kom. Då var han omarkerad och det kunde inte bli någon avlås. Känner du rysningarna, klart? Ja, detta är något ofattbart. Och vilket lyft för svensk handboll som är på väg att komma. Ja, det är ju redan ett lyft, men detta är ju fantastiskt. VM-final och Sverige leder och det är bara 12,5 minut kvar. Ola Lindgren kommer bra fram där. Men det är ju 3 2-meters bjässar som ställer sig i vägen. Staffan. Lindgren. Och perfekt! Underbart spel! Och vem är det, tror ni? Jo visst, Magnus Wittlander! Och nu var han inte ont längre. Han som är bäst när det gäller. 21-18. Och det är Magnus femte mål i matchen. Och vilken andra halvlek Sverige gör. Titta här! Torsson, tar du bollen? Karlén! Ja! Lavrovin i målet igen, men det hjälper inte. Det är svensk 4-målsledning och det är 11 minuter kvar att spela. Per Karlén från Pierre Thorsson. Och här är han ju hur stark som helst. Och nu har Sverige marginalerna med sig för ett ögonblick. Hoppas att det håller i sig. Det är 10 minuter från VM-guld. Ja, nu gäller det verkligen att hålla i här. Atavin, Tutskin, se upp. Inspelningen och målet. Ja, de är skickliga. Jomensen inne på linjen. Och vilken stämning i hallen. Den kom av sig lite där när det blev ett sovjetiskt mål. Ja, det gick lite för lätt. Men vilken härlig match utav Sverige. Underbar. Ja, hur det nu än slutar så har ju Sverige gjort det som få trodde att de skulle kunna göra i den här finalen. Och det är en bragd. Det är en bragd. Sovjet enormt segertippat. Ingen har trott någonting annat än att Sovjet ska ta den här VM-titeln. Wittlander på väg igenom igen. Staffan. Ola. Karlén går ut taktiskt så bra. Staffan Olsson får hörna. Ja, nu är det många spelare där nere som inte bara är svettiga för att det har gått undan och varit hårt på högt tempo genom matchen. Nu är det svettas som av pur nervositet också.
Det är 10 minuter kvar. Och Staffan letar efter Carlé. Mitt inne bland fyrtonen. Vi är inte försiktiga nu, inte för försiktiga. Ja, den otrolige Wislander. Den otrolige Magnus Wislander. Nu lyckas han med distansbytet också. Vilken vinnare han är, Magnus Wislander. Och det är 4 mål marginal och det är Sverige som leder. En första klassens sensation under uppsegling. Straffkast. Sverige byter in Thomas Svensson för första gången i finalen på det här straffkastet. Det kan vara skönt för Mats Olsson att bara få sätta sig en liten stund och ta igen sig. Naturligtvis Tutskin, straffskytt. Han kan göra sitt 10:e finalmål här. 10 av 20 sovjetiska mål i så fall. Men han har inte gjort det ännu. Thomas Svensson. Han har spelat i 5 sekunder i den här matchen, men är redan lite hjälte. Och är 100%ig. Ja, det är han. 23:19. Och vi räknar minuter och sekunder. Det är 9 minuter kvar av matchen. Och nu är det knappt man vågar titta på. Hoppas att spelarna där nere inte är så nervösa som vi är här i den svenska tv-kabinen. Oj då. Det var ju tuffast i laget. Staffan Olsson ute i hajat och bollen går förlorad. Atavin. Åh nej. Och den bollen går fram på något konstigt sätt till linjespringaren Charovaro. Vi får hoppas att vi nu de sista minuterna kan få ryssarna 6-6. Så att det inte blir de här enkla konstigtmålen. Vi måste ha lite längre anfall, inte bara från Sveriges sida utan också från Sovjet. De får inte kontra in bollarna, då går det ju väldigt fort. Staffan Olsson igenom, och det är en sovjetisk frikast. Han blir svårt tagen, han kommer som en hockeytackling mitt emellan två stycken. Och han har mycket ord. Ser ni? Han blöder lite här och var, Staffan Olsson. Han blöder på knät och han blöder i ansiktet. Eller bara hårstrån. Han får smällen på hjärttrakten. Staffan Olsson är också opererad för sitt hjärta tidigare. Det kan inte ens någonting där va? Nej. Ja, det var en stjärnsmäll. Luften gick ur honom. Och det jag trodde var blod var nog bara hårstrån där i ansiktet. Ja, ja, det finns ju en del av det. Inte alla som har det, men Staffan har det. Han kommer igenom och jag tycker nog att det är sovjetspelarna som trycker till honom. Ja, snarare än att han gör en offensiv paus. Ja, han går inte in med axeln före. Nej, han är igenom. Och det är en väldigt, väldigt tråkig avlåsning. Och det är en ordentlig smäll dessutom som Staffan får. Han kan inte spela på ett tag. Ja, det var ett värde för. Ja, han måste komma tillbaka. Han har varit mycket, mycket bra. Usch. 8 minuter kvar exakt. Gör sovjetmål nu. De har de ju riktig kontakt igen. Och Magnus Kato in och hjälper till i försvaret. Kato är det svaret för fram och det är ett mätboll. En kontring. Thorsson, kommer du fram? Oj! Pierre Thorsson! Och Bengt Johansson. Oj, vilken härlig grej utav Pierre Thorsson. Iskallt släpper han bollen. Skruvar in den vid sidan av Lavrov. Och det är 4 mål ledning igen. Och ännu en svensk som är 100%. 2 lägen och 2 mål utav Pierre Thorsson. Och nu har de bråttom som igen. Och det ska de ha, för att nu så är det så att de måste vara 100% i fortsättningen och göra mål på allting. Och det gör de inte. Det är 24-20. Det är 7 minuter kvar att spela och det är svensk boll. Ja, detta är Sveriges match. Det är Sveriges match. Nu säger inte för mycket nu. Jo, det ska gå vägen. Det måste det göra. Och det syns på killarna. De släpper inte detta. Aldrig. Staffan Olsson in igen. Här är det ingen som känner efter längre.
Det är Staffan som skjuter. Domarna blåser av. Time out. Bollen går långt ut. Ta det lugnt, säger Bengt Johansson. Ja. Han vill att de ska hålla i bollen lite längre. Ta lite längre anfall. Atavin. Pierre Thorsson, inte avblåst. Spelar bakåt till Wislander. Ja, det var kanske riktigt. Framåt till Karlén som gör en offensiv foul. Det är Sovjetboll igen. Vi går för fort här nu. Se upp igen. Där ute av. Och det är mål. Trots att Thorsson kommer på bollen så är det sovjetiskt mål. Naturligt sovjetiskt mål. Men vi måste vara lite mer försiktiga om bollen nu. Nu behöver vi inte ta kontring i alla lägen utan vara... Jakimovic som får hjälp av Thorsson där. Det var ju inte riktigt meningen. Thorsson gjorde ett bra jobb. 24-21. Och som sagt, det är 5 minuter kvar då. Ja, det här går vägen. Sverige har spelat så stabilt så att det ska klara sig. Och vi spelar mycket fint. Känns det rikast? Ja, det gör ingenting. Nej, det går ju några sekunder. Svenskan har ett färskt lott som har fått upp spelet här inte. Men sekunderna går väldigt långsamt här. Och Hayat missar, men Thorsson tar bollen. Hayat överraskar med ett skott när han kommer in. Han kan ju skjuta. Men det är svårt att komma över de här jättelika sovjetförsvararna. Ja, det är risken. Vi mask om vi inte skjuter. Ja, det är bra. Fem boll, härligt. Och nu är det exakt 5 minuter kvar av matchen. 5 minuter av VM-finalen 1990 och Sverige leder. Det går undan värre. Och man står som räddar. Och det är svensk boll. Jajamensan. Ja, det är våran boll. Det är helt klart våran boll. ...24-21. 4 minuter och 15 sekunder kvar på klockan. Mål i det här anfallet så jag börjar hålla med Claes Hellgren. Om att det kanske blir svensk VM-guld i handboll 1990. Men det går inte. Mats Olsson. Ja, det är lika mycket värt det. Och sekunderna tickar iväg. Ja, världens bästa målvakt. Det är Mats Olsson. Det är ingen tvekan. Han har överglänst Lavrov här. Från och med mitten av första halvlek. Men det är straffkast. 3,5 minuter kvar att spela. Plockar vi in Thomas Svensson igen? Ja, det gör vi. Torskin står beredd. Snart gör Thomas Svensson det också. Fyra 22 matchklar. Och det är lite för mycket tid kvar för att man ska vara alldeles lugn här. Ja, det är klart att det finns en chans. Men håller vi i bollen och spelar klokt i anfallsspelet så går det här vägen. Det måste göras mål också tror jag. Jag tror inte att det räcker med 24 mål för att vinna finalen. Nej, det är möjligt men ja, det här ordnar sig. Karlén får en jätteknuff inne på linjen och det är en ny timeout. Ja, det är taktiskt bra att ha Karlén att ligga kvar också. Även om man kan vara skadad så kan det vara skönt att få en timeout. 2 minuter 52 sekunder kvar av matchen. Han pratar med Fredrik Nyqvist och Kari Holmgren så det verkar vara helt okej ändå. Kalén har ju lite ont i ryggen så det kan vara
problem där. Det kan vara så att han har problem med någonting i ögat också, va? Ja, det är det som är problemet just nu. Kerry Holmgren, svenska laget allt i allo. Amatör från Lysekil, in och hjälper till. Och då blir han frisk. Och jag vill ha ett svenskt mål här. Ola Lindgren, Lavrov. Vad gör? Timeout igen, klockan stoppas. Sätts igång när spelet går igång. Det gäller att få Karlén fri på linjen, tror jag. Det är enda chansen. Ja, eller att Islander gör det efter de här fina genombrottsmålen. Staffan får nog inte skjuta igen. Ja, det blir hörna. Staffan har inte hittat rätt senaste 10 minuterna. Har kommit till avslutning för ofta i för svåra lägen. Snart bara 2 minuter kvar av matchen. Stolpe in! Och så underbart! Och det är Ola Lindgren. Ja, det måste vara segermålet. Ja, det är segermålet. Det är 25-22 och det är 2 minuter kvar av matchen exakt. Ola Lindgren, vilket mål! Det kommer att bli klassiskt i svensk handboll. Stolpe in och svensk boll, Wislander. Och vi håller i bollen bra. Nu är det är klart. Ja, det är klart. Det är fantastiskt, Arne. Sverige vinner världsmästerskapet i handboll 1990. Det är inget tvekan om saken längre. Och det var målet av Ola Lindgren. Med 2 minuter kvar som avgjorde det. Och den gick stolpe in, klart. Ja, det är underbart. Staffan Olsson igen. Och det är kul. Och mål igen. Det är 26-22. Erik Hajas. Och det som inte gick Sveriges väg i den första halvleken har gjort det i den andra. Och nu är det segerjubel på den svenska bänken. Och runt om här i Sportholm i Hala. Sverige har gjort jättesensation. Vinner mot Sovjetunionen och vinner klart efter en ny stor match i den här turneringen. Sveriges bästa handbollsturnering någonsin. Och det var det jag säga. Ja, Sveriges bästa handbollsmatch någonsin också. Man slår alltså ett lag som inte har förlorat en enda match under hela säsongen. Man leder med 4 mål och 1 minut kvar. Vilket spel av det svenska laget. Vi vill inte ta ifrån våra gamla hjältar någonting, de som vann VM 54 och 58. Men då var konkurrensen inte sådan här. Då var det 6 och 8 lag med i turneringen, nu var det 16. Ja, 140 länder aktiva inom sporten. Och Sverige är topp i handbollsvärlden just nu. 26-23, det är knappt så vi noterade. Men det är Dutschkin igen. Som gör sitt 11:e mål i matchen och som vinner skytteligan. Allt i rad. Hela publiken står upp, sjunger, jublar. Och Johan Eklund får göra mål också. Och det är 27-23 och det är rena julafton här för svensk handboll. En lyckostämning, en jubelstämning, en segerglädje som jag sällan har skådat på någon idrottsarena. Det är blått och gult för att man ens ser. Och Sovjet är ett slaget lag. Jag tyckte du skulle stegen för tidigt start, men det var inte så tydligt. Nej, det är ju fantastiskt. Vilken resonering har det. Vilken resonering. Ja, vem hade kunnat tro något sånt här? När Sverige åkte ner till VM-turneringen så gjorde vi det med ett antal förluster i ryggen. Mot Sovjet, mot DDR, mot Danmark 2 gånger. Vi visste att vi låg bakom Sovjet bland 5-6 andra lag som kunde gå till final. Men det var ungefär så långt som förhoppningarna sträckte sig. Men när vi kom till final, då var det ingen i det svenska laget som sa någonting annat än att nu ska vi vinna den också. Ja, och så gör de det. Massor av matchhjältar i bild. Ja, och även den svenska förbundskaptenen har ju haft stinget av känslorna. Bengt Johansson har ju gjort det otroliga och matchat det perfekt laget. Underbart.